Okej. Okay. Kommer ihåg den magiska fiolen, va? Ja! Har du den som är där, fast en magfiol? Jag har inte med mig den idag, men utan jag hade tänkt att vi skulle göra på ett annat sätt. För det är nämligen så här att era fröknar har spelat in ett litet band. Så man kan leka samma lek. Är ni beredda då? Kompis dör. Och
när man är lite och så får man, så blir man tyst av en